Det var Agatha. Eller Agatha. Tom! Den här striden kommer bli så svår. Jag orkar inte läsa. Agatha! Agatha är svår. Dock inte yellow. För då är de bara irriterande. Och han startar med Gengar. Eller hon startar med Gengar. Vilket är Ghost of Poison type. Och är på level 54. Hon har Shadow Punch, Confuse Ray, Toxic och Double Team. Det var faktiskt ganska bra att börja. Jag trodde faktiskt inte jag började med Shadow Punch. Jag visste faktiskt inte om att det fanns. Jag kan verkligen ingenting om Pokémon, känns som. Återbilsom på mig. Det här är 150, så Hydrocannon! Go! Om du träffar dig själv nu, men alltså. Träffa inte dig själv. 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 Aaaaaah! Fuck! Det gör inget. Shadow Punch. Det är bara Shadow Punch. Har du något annat? Och det är den andra taktiken att attackera med. Så jävla dum Pokémon. Den sista är så mycket. Åh, oh, jävlar vilka. Okej, okay, här borde han dö. Han borde dö den här Hydro Cannon. Nej! Jaha. Jag kalkylerar fel hur många liv han har kvar. Alltså egentligen kan ju inte surf missa. Det egentligen borde vara så här icke missattack. Fast den kan missa på något sätt! Jag kommer spola fram för jag orkar inte. Healing. Jag vill inte att Timmy ska dö mot den här Gengaren. Det här är inte alls svåra. Än den svåraste Pokémonen den har. Kom igen. Både Confused och Poison! Så jävla fucking... Jag hatar Gengar, tack! Gengar är den värsta Pokémon någonsin. Golbat kommer den sen. Inte Crobat! Ja, just det här är ju remake på det första spelet. Jag har Rockslide på. Jag skulle kunna byta en annan också. Men jag ville köra Kari, han har inte fått så mycket. Jag har inte gjort så mycket. Här har vi Golbat på level 54. Poison of Flying type. Och den kan Confuse Ray, Bite, Air Cutter och Poison Fang. Ganska bra stat faktiskt. Varför har alla läns Pokémon Confuse Ray? Nej. Orkar inte. Tack. Nej, det dödar inte ens. Det här borde döda. Ja! Tack. Oj. Nu kommer den här på. Jag måste ha Akari också. Haunter är det nästa. Inte special attack. Physical attack. Som inte kan göra så mycket krille. Den här kommer bli väldigt svår. Okej. Okay. Haunter på level 53. Go to poison type. Det är den som utvecklas till Gengar. Den har Hypnosis, Dream Eater, Curse och Mean Look. Så den andra kan skada det. Den attacken den kan skada det med är Dream Eater. Men Curse så skadar den halva hälsa på sig själv. Men... Och så... Åh oh just det, jag är... Fuck, jag är dum. Åh nej. Jag måste vakna med direkten. Jag måste... Han kommer gå för Dream Eater. Och Dream Eater är en... Väldigt kraftfull attack. Så jag måste få vakna. Bra! Oh
my god, jag är så jävla grym. Fly. Du går för det igen. Jag antar att det är typ det andra du kan skada mig med. Det här är en ganska dum Pokémon också. Jag blir så jävla rädd varje gång att inte... Okej, Drillpick kommer döda. Okej, nu måste jag ha Akari. Hoppas att Akari kan klara den här. Jag får hoppas att jag är snabbare. Arbok! Jag måste hoppas att jag är snabbare. Jag tror jag är snabbare. Arbok! På level 56! Poison type och den kan Sludge Bomb, Iron Tail, Screech och Bite. Den kan döda mig vad som helst. Jag måste typ döda den med denna Earthquake, annars så dör Akari. Det där ska vara hälften. Fan, du träffar Iron Tail. Vi klarar oss utan Akari då. Bill! Snälla döda Arbok. Yes! Oh my god. Vem ska jag ta hand om? Den svåraste Pokémonen då. Krillian antar jag. Okej! Okay! Hans sista lagkamrat är en Gengar. På level 58. Ghost of Poison type. Och den kan Shadow Ball, Sludge Bomb, Hypnosis och Nightmare. Jag vet faktiskt inte riktigt vad Nightmare gör. Jag vet att det är en kraftfull attack, men... Det där kunde bli farligt. Som tur är... Fast... Använd Sludge Bomb du. I don't fucking care. Hur stor chans är det att Sludge Bomb gör dig poison? Hur stor chans är det? Jaha. Jag kan ha Citrus Berry också. Så. Ja. Jag tror... Den är snabbare än mig så jag vågar inte. Jag kommer inte gå för Hypnosis, för jag var inte Hypnosis i början. Då kommer den säkert... Ja, men poison igen. Nej, det är ju typ ingen chans egentligen i hela världen. Okej. Okay. Om jag träffar den där flyer nu så har jag vunnit. Fast flyer bara 95 accuracy och börjar träffa ändå. Jävlar vad rädd jag blev. Jag trodde faktiskt jag skulle förlora den där striden. Okej. Okay. 22 minuter, men det kommer uppdelat. Kommer det. Har jag bestämt mig för. Okej, okay, jag måste gilla nu. Emil. Det ska jag börja med mot nästa. Jag bara in. Det här är min sista Hyper Potion och sen är jag bara 7 full restore kvar. Det här kommer bli ett helvete. Nu kommer